Traumatiskt hjärtstopp har mycket dålig prognos. Men rätt hanterat ökar man dock möjligheten att rädda dessa patienter och hanteringen skiljer sig från det vi lär oss i till exempel ah kurser Jag heter Björn Ek, jag är akutläkare i Lund och detta är Arbete på akutrummet, läkarprogrammet termin 8. För att förstå hur vi ska hantera ett traumatiskt hjärtstopp så måste vi först förstå varför man får hjärtstopp vid trauma. Den vanligaste orsaken, ja, cirka 60 procent, är blödning och därför är första åtgärden att stoppa yttre blödningar och aktivera någon form av massiv transfusionsprotokoll. Näst vanligaste orsaken är övertryckspneumotorax. Därför är andra åtgärden bilateral toraxdekompression med nål eller med skalpell och piang. Tredje vanligaste är tamponad. Det kan diagnostiseras ganska lätt med hjälp av ultraljud och har det gått mindre än 10 minuter sedan patienten fick hjärtstopp kan man överväga nödtorakotomi. Den fjärde vanligaste orsaken är ofri luftväg och denna ska naturligtvis säkras så fort som möjligt. Jag antar att ni nu märkt att jag fortfarande inte talat om kompressioner, att koppla upp patienten på defibrillatorn och analysera rytmen så fort som möjligt. Och detta beror på att de flesta traumapatienter har asystoli och PA. Självklart ska du göra kompressioner samt att koppla upp patienten och så, men detta får inte komma i vägen för andra livräddande åtgärder. Tänk så här, om du inte har något blod att pumpa runt gör då kompressionerna någon nytta? Om ditt hjärta är hoptryckt av en ventilpneumotorax eller av en tamponad, kommer då kompressionerna att göra någon nytta? Ja, troligtvis inte jättemycket nytta. Dessutom är det så att adrenalin gör eh, troligtvis mer skada än nytta och det är därför ingen plats i ett traumatiskt hjärtstopp. HLR-rådet har en bra sammanfattning av riktlinjerna för traumatiskt hjärtstopp. Googla den eller pausa och läs. Sammanfattningsvis kan man säga att vid traumatiskt hjärtstopp, starta massiva blodtransfusioner samtidigt som ni säkrar luftvägen och utför bilateral thorax till kompression. Gör HLR, men låt detta INTE komma i vägen för övriga åtgärder.